Sista jäveln nu. Fan var det tungt på slutet. Tjingeling och välkomna tillbaka till den här YouTube-kanalen och en grå och tråkig asfaltsverksbacke. Idag tänkte jag att ni skulle få hänga med på 2x10x200 meter. En klassisk Ingebrigtsen-backe. Det jag alltid börjar med inför de här passen är att programmera klockan. Eftersom man är så fruktansvärt dålig på att hålla koll på räkningen. Jag har ju mätt upp den här backen med mäthjul så den är 200 meter. Så har jag en markering här nere med 200 meter start och sen en markering högst upp. Både en markering i vägen och en stolpe högst upp. För har man bara en markering i backen så är den ganska svår att se, så då har jag satt ut en stolpe och målat den grön också. Det är skönt att ha något att sikta på. Den är perfekt den här backen eftersom den är exakt 200 meter så kan jag springa upp till toppen. Egentligen så spelar det inte så stor roll när du springer backe att det är exakt 200 meter. Men det är ganska skönt att ha koll så man inte springer för fort. Så jag har ganska bra koll på vad jag brukar springa den här backen på. Så att runt 36-37 sekunder brukar jag ligga på. Och så att jag inte börjar springa ner mot en bit under 35, så då brukar det alltid gå lite för fort och då brukar jag inte kunna orka hålla tryck igenom hela intervallerna, vilket är det viktigaste när man springer de här backarna. Det som jag brukar tänka på när jag springer de här backarna, springa som om det vore platt. Det viktigaste är inte att springa så snabbt som möjligt utan att försöka ha tryck hela vägen upp är mycket viktigare. För normalt sett ska man hålla farten ända upp så måste du korta ner steget och öka stegfrekvensen. Och det vill man inte göra på de här backarna eftersom här vill du ha ett så bra tryck i steget som möjligt. Så att det är inte själva snabbheten upp för backen man tränar på som springer snabbt i en backe. Utan snarare att du ska träna dig muskulärt hela vägen upp. Så jag börjar med 20 minuters lunk. Jag springer 10 minuter bortåt och så vänder jag när jag har sprungit 10 minuter och så springer jag tillbaks. Sen så blir det lite hopp och lek med lite löpskolning och så vidare. Jag kan säkert göra någon video här inne på tuben sen och visa lite mer vad jag gör. Men det ändras ganska mycket och det viktigaste är att man blir lite varm och mjuk i kroppen. Så det är lite sparka upp i baken och lite höga knän och hästen och lite svingar för att få igång kroppen och bli mjuk och god. Och sen kör jag några kortare strides bara för att få lite fart i benen inför intervallerna. Och så tar jag fart in i backen så jag kommer upp i fart när jag väl ska sätta igång intervallen. Så att jag lappar på sträcket här nere och sen så tar jag sikte mot toppen och lappar uppe. Sen gör jag en gir där uppe och joggar neråt. Inte super duper lugnt utan att jag håller farten uppe hela tiden och att jag håller rull. Så jag rullar ut för i drygt en minut och så tar jag 50-60 meter förbi sträcket här nere innan jag vänder om. Och sen kör jag en fartökning in mot backen direkt när jag har kommit ner. Och sen är det bara att fortsätta så tills man har kommit till 10. Sen blir det en serievila på 3 minuter och så går jag runt och sparkar lite grann i gruset och har ångest inför de sista 10. Och sen så sätter vi igång med sista 10. Idag så värmer jag upp i Hoka Mack 6 och sen så springer jag backintervallerna Cielo Road. Det är också bra att springa dem i ett par skor som inte har karbonplatta. Så att du får jobba lite extra muskulärt uppför. Vilket är bra för steget och inte bara springa i karbonskor. För det går ju lättare i karbonskor. Och du får driva på steget lite mer i skor utan platta. För de är ju mer som en gammal racing flat fast med bra skum i Cielo Road. Så den tycker jag är perfekt för att köra backintervaller i. Jag har ingen laktatmätare med mig idag, men ett sånt här pass brukar väl komma upp i mellan 7 till lite drygt 10 i laktat. Så att det är ju ett tufft pass, men jag tycker ändå att man återhämtar sig
ganska snabbt. Fastän det är väldigt jobbigt och lite ångest när man kör det. Så där, färdigtramsat med uppvärmning och elände. Nu är det dags att sätta igång med lite intervaller. Inte gå ut som en idiot nu och försöka springa lite progressivt. Så ska nog det här bli skoj. Solen börjar kika fram så att det blir gött. Lite motvind i backen så det blir lite extra motstånd. Nummer 2. Perfekt. Får ni krypa in i bilen med kameran. Ska jag filma lite på slutet och se om det är något mer grimaser då. Tidens. Dags för nummer 10. Sätt vila efter den här. Det ska bli jävligt skönt. Börjar sviga där i benen. Fuck it. Skönt. Kan man ta det lite halvlugnt ner. 3 minuters vila. Det är ju motvind upp för backen här. Men det är lite var och varannan är bra. Men sen vissa blåser lite mer. Han går ganska jämnt. Första på 35 sekunder. Sen en på 37. Någonstans i mitten. Sen alla på 36. Tror jag. Så att det är bra. Men nu är det skönt. Sista 10. Det går så mycket fortare än första 10. Så att det är bara att bita tänderna samman och stå i det tills ökta är över. Men jag svider i benen, men det känns faktiskt som att jag har ett bra steg och första utomhusbacken för i år, så att det brukar gå ganska tungt, så med tanke på det så känns det väldigt bra. Att det gäller bara att hålla i steget nu och försöka samla kraft i varje intervall och vara fokuserad, så ska det nog bli en bra sista halva på det här passet också. Packa in i det bilen får ni
vara med på någon av de sista sen. Får se hur mycket grimaser och skit det är då. Det brukar bli tungt på de sista och hålla uppe steget, men det gäller bara att kriga i det. Sista jäveln nu. Fan var det tungt på slutet. Aj. Fan. Aj. Oj. Ah. Fan i det jävla aj. Hur är det dumt? Aj! Ha. Jobbigt så in i så. Aj! Skönt som det var klar i alla fall. Oj! Oj! Gött. Aj! Ah. Så där, färdig med intervallerna och jag har joggat ner en kvart nu efteråt. Jag hoppas ni har tyckt det har varit kul att hänga med på det här passet. I sådana fall så får ni gärna ge klippet en tumme upp och prenumerera på kanalen och dela och kommentera klippet. Och tack till er som stöttar mig på min Patreon-sida som gör det möjligt för mig att hålla på med sånt här tokeri på dagarna och springa sig tvärslut i en backe vid ett gammalt asfaltverk. Så att ni får jättegärna prenumerera på min Patreon-sida som jag lägger en länk i avsnittsbeskrivningen till. Och tack till er som redan gör det, så säger vi väl som vanligt fridens liljor.